Okej, okay. Så vi tar en ny video. I ekonomin ovan, den vi pratade igenom nyss i förra videon, bestäms växelkursen av PPP, Purchasing Power Parity. Alltså, det ska vara, du kan ha samma köpkraft med pengar i Sverige och sen om du växlar dem till amerikanska pengar ska du ha samma köpkraft med dem. Varor som handlas på internationella marknader bör kosta lika mycket relativt varandra i alla länder. Om detta gällde exakt bör växelkurser vara väldigt stabila på kort sikt eftersom priser på de flesta varorna ändras sällan. Men situationen är förstås mer komplicerad än så. PPP-kursen fungerar mer som en ankare för växelkursen, men båten, själva kursen, behöver ju inte flyta snällt ovanför där ankaret ligger på botten. Andra ekonomiska vindar och strömmar kan dra båten en bit bort från detta läge. Och det handlar om förväntningar. Förväntningar är centrala i det här. Antag att växelkursen är fritt rörlig. Du håller en massa svenska värdepapper. Vad gör du om du tror att växelkursen kommer snart att sjunka gentemot dollarn? Okej. Så du håller en massa tillgångar värderade i kronor. Och du får en förnimmelse om, eller kanske lite inside information, om att svenska kronan kommer snart att tappa, stört tappa i värde. Vad gör du? Ja, du säljer dina tillgångar och köper tillgångar som är värderade i dollar, eller hur? Sen när tappet sker, då kan du köpa tillbaka tillgångar, men mycket mer. Okej. Vad skulle kunna få dig att ändra ditt beslut? Eventuellt en mycket högre ränta på de svenska tillgångarna. Men är du helt säker på en devalvering, då måste räntan vara helt enorm för att det ska kunna kompensera. Ja, nu tänker vi, nej, men vi stannar där och så tar vi penningpolitik i nästa video snart.